Hej på dig! Jag har förberett lite grann. Jag har en bil och jag vill fixa till lite grann med user interface på den här bilen. Jag vill, om vi tar och tittar på spelet så ser det ut som så här i dagsläget. Här har vi min bil som kan köra omkring och så vidare. Det jag vill fixa till är att jag ska ha en en, en text här uppe där det ska stå hur många varv i minuten jag har. Kanske, kanske här uppe någonstans. Och sen så vill jag att det nere i andra hörnet ska stå hur fort jag kör. och Här vill jag slutligen ha en RPM-mätare så att jag kan se hur många RPM som bilen för tillfället har. Vi har ju en bil och den här bilen kan alla de grejerna så jag vill fixa till helt enkelt lite mätare på den här. Vi tar och börjar med att eh, titta om vi kan skapa oss en canvas och jojomensan vi kan skapa oss en canvas i och med att vi har en del saker involverade här. Om vi tittar i min eh, package manager så ser jag att jag har Unity UI installerat redan så UI finns. Kan dessutom säga att jag har redan en bild för en RPM mätare på det här sättet ser mätaren ut som ska visa hur ja, visa bakgrunden helt enkelt. Den är satt till att vara en sprite Jag har dessutom gjort en lika stor bild som är en visare helt enkelt. Tanken är att när vi kommer fram till den biten där jag ska göra RPM-mätaren att jag ska placera den här bilden och sen placera visaren ovanför bilden och helt enkelt rotera visaren med tanke på vilket varvtal bilen har för tillfället. Men vi tar och sätter igång med att göra ett user interface av typen image för att skapa mig en, en, en en plats att lägga de här grejerna på. Förresten, vi kan ta och börja med texten för hur fort vi kör. Så jag gör ett nytt textdokument eller en sån vi kan kalla den för speedtext. I den här så ska det stå hur fort jag kör helt enkelt. Speedtexten. om vi tittar på våran canvas så speedtexten tar vi och placerar lite längre upp i bilden. Eh, naturligtvis kan vi snygga till utskriften med att använda oss av textmesh Pro istället. Då får vi lite mer möjligheter Så vi kan göra där på den. Men eh, vi gör det enkelt. Uppe i hörnet placerar vi en text och eh, den texten kan väl vara areal. Dra på storleken lite grann, 30 kanske. Får göra rutan större på alla håll och kanter. Och eh, där har vi texten. Flyttar in texten en aning så att vi ser texten i skärmen. 30 var lite litet. 60. Ja, något sånt där. Det är ju inte så himla viktigt vilken sort vi har. Vi kan väl ta lite, lite ljusgul text kanske så vi ser den lite bättre. Så, nu har vi oss i alla fall en text där vi kan visa upp någonting som har med bilens hastighet att göra. Tar och gasar upp storleken på den där till 70 också så att vi får lite större text på den. Så nu har vi en komponent där vi helt enkelt kan placera hur fort vi kör. Jag vill skapa mig en Game Handler som ser till att hantera allt det här så jag tar och skapar mig en Empty som jag kallar för Game Controller och eh, centrerar min Game Controller. Lägger till komponenten som heter just Game Controller och det är i den här Game Controllern vi ska göra allting som har med mätarna att göra. Flyttar in Game Controller skriptet i min skriptskatalog och se till att öppna det här skriptet. Jag har en bil och den här bilen vill jag kunna prata med. Så hur pratar vi då med bilen? Vi behöver importera någonting som gör att vi kan prata med bilen. Och den här bilen ligger i någonting som heter Unity standard assets. Så det tar vi och importerar till att börja med. Så Using. Unity standard assets bläddrar vi ner till och bland alla standard assets trycker vi på punktknappen så får vi fram vehicles och bland de olika vehicles som finns har vi nu en car som vi har med. Dessutom vill jag ju kunna placera texter och så vidare så jag behöver user interface grejen också. Jag säger using unityengine.ui för att mata in saker och ting som har med sånt att göra också. För att kunna placera texten om hur fort jag kör i en ruta så behöver jag två saker. Jag behöver en referens till min bil och jag behöver en referens till min ruta. Så vi tar och fixar i ordning de grejerna. Jag säger public och vi kan väl börja med själva bilen. Det finns någonting som heter Car Controller. Car Controller är skriptet som helt enkelt hanterar bilen. För att få reda på det där så kan vi återvända till Unity. Titta på min bil och ser att här finns det någonting som heter Car Controller. Car controller är den grejen som innehåller massvis med parametrar. Bland annat hur fort jag kör och vilket varvtal bilen har just nu. Det behöver jag använda mig av så jag importerar och ger mig en referens till själva bilen på det sättet. Vidare så behöver jag en referens till min textruta. Och i Unity UI fallet så säger vi Public text och så ger den ett namn. Speed text exempelvis får bli en bra referensnamn på den där. Okej, allt eftersom hastigheten ändras på bilen så vill jag fylla i rutan med det här så i update funktionen tar vi och lägger till det där. Jag säger att speed text, punkt text Alltså innehållet i texter utan speedtext. Det innehållet ska då vara, och nu behöver jag tänka efter lite grann. Hur får jag då reda på vilken hastighet bilen har? Ja, Vi har ju bilen som grundinställning grundgrej och i listan här får du upp alla saker jag kan fråga bilen om. Vilken maxhastighet har den? Vilka revs har den? Revs är någonting mycket intressant senare därför att revs är helt enkelt hur många rotationer eller RPM just nu är det som vi använder oss av. Nu vill vi ha reda på hastigheten så vi får frågar helt enkelt bilen om sin current speed. Den vill jag då göra till en sträng så jag säger two string och jag vill använda en enkel siffra för det där. På det sättet så kan vi då ta reda på hur fort bilen kör och efter det så kan vi väl lägga till texten kilometer i timmen sådär. Vi tar och sparar det där och kollar vad vi har gjort. Vi har gjort oss en referens till bilen. Vi har gjort oss en referens till textrutan och vi frågar bilen om dess current speed som då är hastigheten för tillfället och den current speed matar vi in i textrutan. Dags att testa det där så sparar hoppar tillbaka till Unity och trycker på play-knappen. Vänta lite nu, vi har en game controller. Game controllen vill veta två saker. Den vill veta vad är bilen och vad är textrutan. Så vi drar bilen till bilen och vi drar textrutan till textrutan. Nu är vi klara att spara och testa det där. 0 km i timmen men allt eftersom vi gasar på så ökar hastigheten och vi är redan uppe i 50-60 och så vidare. Vi kanske inte kan köra så himmelens fort på den här lilla banan. Men där får vi i alla fall upp en mätare på hur fort vi kör för tillfället. Vi kan ju såklart ändra maxhastigheten på bilen för nu gör ju bilen inte mycket mer än 100, så det där skulle vi nog kunna gå in och ändra. Alla sådana värden kan vi gå in på bilen och ändra såklart. Här ser vi att toppspeed är 150 km i timmen. Vill vi så kan vi ändra den till någonting mer lämpligt. Så på det sättet så kan vi då få upp en liten mätare för hur fort vi kör. Kan väl skriva speed i den där rutan, det blir lite lättare att hålla ordning på det på det sättet. Så nu visar vi upp vilken hastighet vi kör med. Hur många varv kör vi i för tillfället? Vi skulle kunna visa upp hur många varv vi kör med också. Och, eh, vi kan väl ta och göra det lite enkelt. Vi tar och börjar med att ha en komponent som ritar upp i text hur fort eller hur många varv vi kör. Så med vår canvas så tar vi och lägger på UI och Legacy och Text. RPM Text kan vi väl kalla den där än så länge. Alla inställningar ifrån den förra tycker jag ser bra ut så vi tar och flyttar upp den här lite grann och på våran speed text tar vi och kopierar allting som har med innehållet att göra. Copy component och på våran RPM text så tar vi och markerar samma sak och Paste Component Values. På det sättet så var vi samma inställningar på den förra som vi hade på den här. Till och med speed står det där. Vi behöver dock flytta på den här en liten aning. Den ska ju vara centrerad uppe till höger på det där sättet. Och bredd och höjd på den behöver vi fixa till också. Vi skulle kunna titta på speedtexten, hur stor den är, 400x100. Jag kan väl fylla i samma sak på den där, 400x100. Och texten dyker upp. Det jag vill ändra på här är ju såklart att jag vill ha texten högerställd istället. Sådär, så. Där, så Istället för speed så kan det väl stå RPM som en grund i alla fall. Så där i våran Game Controller tycker jag att vi tar och fyller på lite grann för att placera även hur många RPM vi kör med för tillfället. Så vi tar väl och öppnar vårat eh, skript som hanterar just de här grejerna. Vi har ju fått reda på hur stor hastighet bilen har nu genom att fråga bilen om dess current speed. Vi skulle kunna fråga bilen även om hur många RPMs den har. Om vi tar och gör en ny referens till en textruta som vi kallar för RPM text på det där sättet och på våran RPM texttext text, så kan vi då fylla i den här med hur många rotationer den har. Jag säger bilen och frågar bilen om dess revs helt enkelt så och sen så får jag väl ta och eh, snygga till det här en liten aning. Eh, Bilen.revs plus eh, RPM. Så där blir det extra tjusigt. Så där på det sättet så kan vi då fylla dels information om hur fort vi kör och dels hur många RPM som vi har just nu. Så där snygga till utskriften en liten aning och hoppa tillbaka till Unity. Återigen, jag glömde höra häpna att äh, mappa RPM texten. Annat annat som var tokigt? Hoppa tillbaka till äh, Codeditorn. Jag måste ha missat någonting. Två stycken semikolon. Räcker gott och väl med ett så. Tillbaka till Unity och äh, nu kan vi dra våran RPM text och knyta ihop den och provköra spelet. Vi ser nu att antalet revs som vi får ut inte är RPM rakt upp och ner. Det verkar snarare vara en siffra mellan 0 och 1. Där 0 betyder inga rpms och 1 som vi kommer upp till om vi låter bilen varva ut riktigt riktigt ordentligt. Ettan betyder helt enkelt att vi har kommit upp i max RPM för tillfället. Nu vet vi kilometer i timmen, den var ganska enkel och vi vet en siffra mellan 0 och 1 hur många RPMs bilen för tillfället har med tanke på dess maxhastighet. Och precis det där låter som strålande tycker jag. Om vi nu tänker oss att vi gör en nål så den här nålen ska då liksom ökas allt eftersom varvtalet ökar. Om vi utgår ifrån någon grundvinkel där vi har någon form av tomgångshastighet på bilen så kan den då vrida sig si och så många procent så att säga upp till någon form av maxvärde. Och den här siffran REVS berättar ju hur många procent mellan startvärde och maxvärde vi ska vara. Om revs siffran är 0,5 exempelvis så ska vi vara mitt emellan tongång och maxvar och får då en vinkel på den här mätaren. Så det där borde vi kunna använda. Jag tycker vi tar och lägger in lite bilder helt enkelt så att vi får någonting att jobba med. På våran canvas tar vi och säger att vi lägger till en image. Den här imagen får vi kalla för, kan vi ta och byta kameravinkel också så du ser vad jag gör för någonting. På, på canvasen tar vi och lägger till en bild och den här första bilden ska ju vara bilden som har att göra med bakgrunden för våran varvräknare. RPM-kurs bakgrund kan vi kalla den där bilden. Vi behöver även en som ska visa själva mätaren. Men var ska då RPM bakgrunden vara? Vi kan väl börja med att placera den nere i hörnet där. Eh, hur stor ska vi ha den? Ja, vi kan väl dra till med 300 gånger 300 stor. Vi vill flytta in den en liten aning också. Något sånt. Där exempelvis. Det viktiga är att vi har de här eh, både bakgrunden och nålen på samma ställe. För har vi dem på olika ställen så kommer det inte att bli så vackert. Jag har som sagt förberett med både mätaren och visaren här så Mätaren är våran bakgrund så vi drar den bilden dit. och Nu ska vi göra precis samma sak för RPM Bakgrund för våran visare. Så jag tar och duplicerar den där genom att trycka Ctrl-D eller Command D. Döper om den till RPM Visare. Eftersom jag nu har duplicerat den här grejen så kommer den automatiskt på exakt samma ställe. Jag behöver bara dra min RPM-visare och se att nu landar RPM-visaren precis där jag hade tänkt mig. Nu stämmer både bilden i bakgrunden och bilden med min visare överens så nu skulle vi kunna tänka oss att vi via vår Game Manager skulle kunna skriva lite skript som får visaren att röra sig. För eh, i dagsläget händer ju inte speciellt mycket med visaren när vi kör. Den här RPM-texten som vi har där den vill jag gärna ta bort också. Det var mest ett test för att se hur eh, saker och ting ser ut när det kommer ut på skärm. Jag vill använda de här siffrorna helt enkelt för att bestämma hur mycket ska min RPM-visare röra på sig. Vi tar och öppnar min Game Controller för allting som vi ska göra gör vi såklart i vår Game Controller. För att göra det här så behöver jag två stycken referenser till. Jag behöver en referens till texten eller rättare sagt jag behöver en referens till nålen som ska visa upp hur fort jag kör helt enkelt. Jag tar och gör mig en publik referens till min mätare. Jag säger public. Därför att det ska vara en publik grej. Det är en image som jag vill referera till och vi kan kalla den för RPM-meter. Så nu har vi gjort oss en publik referens till den här eh, RPM-mätaren helt enkelt. Så nu vill vi ta och fixa i ordning det där med att visa en mätare som kan liksom röra på sig allt eftersom bilen gasar. Jag vill ha två stycken värden här. Jag vill ha någon, någon form av värde på vad är tomgångsvarvet och vad är maxvarvet. Så vi skapar oss en int maxvarv som då är hur mycket är maxvarvet på bilen. 5500 exempelvis så vi kan väl skapa oss en variabel tomgang är lika med tusen också så att vi har lite värden på både tongången och maxvarven på det här. Vi skulle kunna snygga till texten här för just nu så skrivs texten ut som en siffra mellan 0 och 1. vilket var bra eftersom det var det vi ville ha då men nu vill vi ju snarare ha det riktiga varvtalet på bilen. Hur fixar vi det då? Jo, om vi börjar med att ha någon form av tomgångsvarv på våran bil. Så börja med tomgångsvarvet som är tusen varv i minuten. Och sen så vill vi ju multiplicera den här siffran som är en siffra mellan 0 och ett. Vi vill multiplicera den siffran med hur mycket är maximala varvtalet så vi säger antal rotationer vi har just nu gånger maxvarvet på bilen. Det där blir ganska bra. Så nu har vi fått reda på hur mycket text vi ska ha i den där, vilken siffra som ska stå. Det är Allt det här förresten vill jag ha i en sträng så vi säger Punkt to string på den där och jag vill ha fyra stycken siffror så 0000 ger mig fyra stycken siffror. Och så lägger vi på den här rpm texten efteråt också. Något sånt där. Så vill jag ha det. Nu har vi skrivit ut. Eh antalet varv på ett lite snyggare sätt. Vi tar och tittar om det blev ungefär som vi hade tänkt oss. Istället för den där långa konstiga siffran 0 till 1 så borde det nu uppe i den här rutan stå en bättre text. Vi kanske får göra den där lite större så att alla bokstäverna får plats. Något sånt där. Sparar och testar. 6500 RPM låter lite mycket och eh, som vi ser här så har vi räknat fel. där snyggade ju inte till någonting överhuvudtaget. Hoppa tillbaka till koden. Eh, RPM text är tomgång plus bilen.revs gånger såklart. Gånger ska det ju vara, annars får vi ju tokiga siffror. Så gånger maxvarv vill vi ju såklart ha. Vi testar det där. 1000 RPM står det där vilket är bra eftersom det var det som var tomgångshastigheten. Och när vi gasar så ökar varvtalet upp till någon form av maxvarv på bilen. 5500 verkar vara maxvarvet som vi använder oss av. Så på det här sättet ser det ut att funka ganska bra. Nu har vi fått RPM-texten att visas upp lite bättre. Jag tycker nog att vi ska flytta in den här texten en aning så att det inte kommer helt utanför. Är den högerställd? Ja det var den. Så nu ser den lite bättre ut. Men nu ska vi ju fixa till våran nål här nere. Så hur gör vi det där? Ja, vi tar och hoppar in i vår kod för att lösa det där. Så in i Game-controllern. Det är ju Game-controllern som ska vara ansvarig för att se till att uppdatera både hastighet och varvtal. Och update-funktionen ska ju såklart även se till att uppdatera den där nålen också. Så nu ska vi ge oss på manövern med att uppdatera den där nålen. Okej, vi har en ny variabel som jag vill införa här och det är hur mycket ska maximalt nålen kunna röra på sig? Vi kan behöva kika lite grann på vår grafik för att komma fram till någon form av RPM maxgrader. Jag gjorde det på den här bilden och kom fram till att ungefär 200 grader verkar vara ett rimligt ställe att ha det på. Så där, utöver att skriva ut texten för hastighet och RPM så vill vi då skriva ut hur mycket den här ska röra sig. Så jag behöver prata med min RPM-mätare och min RPM, vad heter den? Ja, den RPM-mätaren som helt enkelt är nålen som vi har. Jag säger RPM-meter. Det är den som är min mätare. Och i RPM-metern så vill jag då ändra transformen och närmare bestämt rotationen för den här. Så jag säger att på min RPM-meter går jag in under Transform. Och i Transform är det rotationen jag är ute efter. Så transform.rotation Get component, transform och de där såklart. <laughs> och så är det rotationen jag vill göra någonting med. Och rotationen på nålen, det är den jag vill ställa. Rotationen på nålen är den jag når genom att anropa bilden som är en RPM-meter. Det är min vanliga bild. <laughs> Den här bilden vill jag ju vrida på och vridning är ju rotation och rotationen ligger i transformen så nu är vi på rätt ställe. Så hur mycket ska vi då rotera den där? Vi har ju någonting som heter quaternion.euler som har med rotation att göra. Rotationen är quaternion.euler och i rotationen så är det tre saker vi ska ha x, y och z rotation på den här. Hur mycket ska den då rotera i x-led? Ja, ingenting. Helst ingenting överhuvudtaget. I y-led, hur mycket ska den rotera? Heller ingenting. Z-led å andra sidan, där ska vi rotera. Hur mycket ska vi då rotera? Vi räknar fram och frågar bilen om hur många rotationer den har för tillfället gånger med hur många grader är det maximalt som vi kan vrida på våran nål. Så vi säger till våran RPM meter, alltså våran nål, om att rotera sig efter hur många rotationer bilen för tillfället har just nu. Jag har skrivit ett minustecken där för att inte rotationen, det vill säga nålen, ska liksom rotera åt fel håll där. Så nu har vi fått in rotationen. Jag tycker att det är dags att blunda och hoppa in och testa spelet. Play Maximizer på och jag trycker på play-knappen. Jag glömde en grej. Hoppa tillbaka och naturligtvis så glömde jag att mappa min RPM-visare till den där. Nu kan vi ta och spela. Jag glömmer alltid den där känner jag. 1000 varv ligger mätaren på där nere och det stämmer för det är tomgång. När jag gasar upp bilen så ser vi att mätaren sticker uppåt och den roterar maximalt 200 grader utifrån sin utgångspunkt. Siffrorna stämmer ganska väl överens med vad vi hade för mätarutslag men eh, om vi stannar bilen så ser vi mycket riktigt att eh, mätaren... stannar då! Så nu ligger mätaren nere på ungefär 1000 RPM och den visar upp att bilen kör i 1000 RPM också. Så på det sättet så kan vi då göra en hastighetsmätare på vår bilen jag stänger av bilspelet också. På det sättet så kan vi göra en mätare som visar upp hur många varvtal vi har och som ni såg så gjorde vi det genom att fråga motorn, fråga bilen hur många rotationer i minuten kör den med just nu motorn och vi får reda på ett värde mellan 0 och 1 där 0 är inga rotationer och 1 är maxvarvtalet på bilen och sedan så kopplar vi den siffran till en eh, grafisk komponent till en bild och roterar den bilden så många grader som vi har. På det sättet kan vi göra en ganska enkel varvräknare till våran kära bil och på precis samma sätt gör vi för att fixa i ordning en hastighetsmätare också. Men precis det här vill jag visa nu så tack för mig. Hej på ses!